cutscene i alla fall. Jag har inte sagt så mycket den här Let's Play när jag varit fokuserad. Uff. What the hell? Jill might be here. Experiment on. It stopped. Why? Well, that's why. Oh, boy. Hur ska man evada det där, har de tänkt? Ja, se. Kom då. Kom då. Granit. Jag har inte ens skott.
Han måste ju ramla ihop. Bara 100 år. Så man ska kasta in granat i kök. Nu får du ju ta och dö. Vilken HP jag har den här bossen, helt seriöst. Jag har ingen HP alltså. Jag vill inte dö av det. Dog jag? Nej. Jag orkar inte dö, det är det.
helt seriöst. Men ja, de där kommer kutta mig. Ska han öppna upp käften eller? Dö! Fly nu då! Nej! Jo! Eller? Va? Nej. Vad gör han? Jag förstår ju hela stället. Vad händer? Jag vet inte vad han gör. Va? Så lite liv. Får inte dö, jag får inte dö. Jag måste ju. Vilken lätt bana. Jag har ett HP. Droppar mycket hårt. Eller? Ja men nej, jag blir så ledsen. Va? Åh, vilken dryg fight. Ja, nu är jag arg. Nej, jag har inte råd. Att vi köper en rocket launch och döda han. Eller har jag råd? Kan man sälja någonting? 2500, nej. 5 kronor, det var ju bra. Finns det någon skit man kan sälja i det här spelet? 200. 1000, nej. Hennes den här, sälj den. Vad kostar 700? Åh, det här spelet är inte värt att sälja grejer i. 100? Nej, jag vet inte vad vi ska göra alltså. Vi får väl testa igen här. Åh, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är så skitad. Oj. Det börjar ju bra. Sen kan vi hila på den här bilden. Men. Ramla ihop. Ja.
lätt. Det som är det sjuka, inte skott i skit. Kvar i skit alltså. Dog han? Nej. Klara den här. Åh. Ja, jag kommer ju klippa det här i alla fall. Det här är ju helt sinnessjukt. Äntligen dog han. Det tog 3000 år. Efter ungefär en halvtimmes spelande med den här bossen så dödade jag äntligen honom. Åh, herre jäkel. Åh. Det var den segaste fighten jag gjort i hela mitt liv. 30 minuter. Bossfighten! Jag ska inte störa dig i cutscene. Deaths på den här bossen. Eller även kapitel 5-1 till och med. You can view the blah blah file in the library. Okej.
Så ja, den här banan tog 47 minuter. Ja, bossen tog minst 37. 37 minuter, jag satt och fightades med en hund... Ja, jag vet inte. Ja, ja, i alla fall. Äntligen. Jag fick en A-rang på den också. Inte så bra. Man kan få dubbel S, tror jag. Eller kanske man inte kan. Det är bara i något annat. Ja, jag hoppas ni tyckte det var kul att kolla. Det här är kapitel 5.1 avklarat. Humpuff som spelar. Ha en bra dag allihopa. Så hörs vi. Tjingling!